Där är bilen släppfältet i V75s avslutande avdelning. Snabb ut nummer 4, Rushmore Face. Längre utifrån kommer 6, Demolition Man F och nummer 7, Sono Dipa. 4, Rushmore Face har tagit hand om ledningen. Nedan bakom 6, Demolition Man F i rygg på ledaren. Först i andra spår just nu, nummer 7, Sono Dipa. Som tredje på innerspår, 2, Ragazzo da Sopra. Andra utvändigt har nummer 1, It's Showtime, SAS följer snabb attack i tredje har vi nu också. 500 meter på 4, Rushmore Face via, på 13,9. Snabbt fram nummer 12, Velocity Devi som utmanar 4, Rushmore Face som än så länge behåller ledningen med 4, Velocity Devi på utsidan. Då galopperar nummer 12, Velocity Devi. 4, Rushmore Face i ledningen följd av 6, Demolition Man F i rygg. Först i andra spår 7, Sono Dipa, andra utvändigt 1. Diskvalificerad nummer 12, Velocity Devi, Erik Adelsson. Andra utvändigt har 1, It's Showtime, SAS, 1000 meter på 13,5. Tredje invändigt nummer 2, Ragazzo da Sopra. Tredje utvändigt 9, Global Raceway. Fjärde invändigt 10, Brosam. Fjärde utvändigt 8, Melby Emeralds. Sist i fältet 5, Pacific Face som nu stöter via tredje spår. Då går nummer 1, It's Showtime, SAS ut först i tredje spår samtidigt som 4, Rushmore Face ska ut på den sista bortre. Leder följd av 6, Demolition Man F. Via tredje 1, It's Showtime, SAS. Först i andra spår 7, Sono Dipa med som två i tredje spår nu, nummer 9, Global Raceway, 1500 meter på 14,2. Nummer 4, Rushmore Face drar på där framme, 6, Demolition Man F är den som följer bäst just nu. Framåt som trea, först i andra spår av 1, It's Showtime, SAS. Via tredje nummer 9, Global Raceway. Lutfi Colgini har tryckt på gaspedalen där framme. Han leder med ett par längder med 300 meter kvar bakom nummer 4, Rushmore Face. Ut ett spår då nummer 6, Demolition Man F. Här kommer 9, Global Raceway via tredje. 4, Rushmore Face leder. 6, Demolition Man F utmanar rejält i andra spår. 4, Rushmore Face. Här kommer invändigt också 2, Ragazzo da Sopra. 2, Ragazzo da Sopra eller 6, Demolition Man F. Det är stenhårt mot linjen. Målfoto!
Resultat lopp 11 V75-7, dagens dubbel 2 V55 och V32, strängbetongslopp, klass 1 försök 1 meeting 2. Här blev det ett dött lopp mellan hästarna 2 Ragazzo da Sopra och 6 Demolition Man F. 3 blev 4 Rushmore Face. Ordningsföljd alltså dött lopp mellan 2 och 6, 3 nummer 4. Ragazzo da Sopra är uppfödd av Håkan Kjullström i Åmål, ägd av Larome Breed, handelsbolag Åmål, tränad och körd av Björn Goop. Demolition Man F är uppfödd av Göran Falk i Klågerup, ägd av Bengt A. Nilsson, Växtorp, som också tränar hästen, Peter Untersteiner i Sulken. Och vi hälsar kretsarna kring båda vinnarna hjärtligt väl. Mållös. Jag var om tre och sen har ju Peter han ett helt sagolikt lopp. Så det synd att han inte får vinna då när han... allting klaffar perfekt och hästen var ju bra. Eller hur? Mycket bra. Ja. Men det är ju en Prix d'Amérique vinnare som vi delar seger med. Och det är inte så illa det heller. Nej, man kan ju vända på det så. På det viset kan man... Tack. Peter, du tog i högertömmen när den lagt dess upplopp. Innan stretchen och jag tyckte det kändes att det var rätt val i det läget. Vad tänkte du när du passerade mållinjen? Fan också. Jag trodde att Björn vann med hela huvudet. Men det är svårt att bedöma när det är så när en häst emellan. Men jag var 99% säker på att jag hade fått stryk. Så jag var nöjd när de ropade ut resultatet. Vilken härlig häst är det? Ja, underbar. Jag har kört han 3 gånger nu och det är en sån härlig inställning. Han bara ligger i och jobbar. Grattis. Tackar. Så Peter Unterstein här samtidigt som ska tas fotografier.
Vi har sett segerfleringen av Ragazzo da Sopra och Björn Gopa kommer segerfleringen av den andra vinnaren här i Strängbetongslopp V75-7. Nummer 6 Demolition Man F, tränad av Bengt A. Nilsson och körd av Peter Untersteiner. Här kommer spelsiffror efter lopp 11, V75-7, dagens dubbel 2, V55 och V3.